Hej! Välkomna till Norrbottens teatern och kulturnatten den 5 september. Ja, det är en lördag. Följ med in så ska jag tala om hur det hela kommer att gå till. Här inne så repeterar vi för fullt nu på alla tre scenerna. Och vi ger oss bort till scen 3. För där repeterar nämligen Världen enligt Rosling. Men till hösten här så kommer det bara vara skolföreställningar. Men till våren sen, då blir det vuxenföreställningar. Vi fortsätter till scen 1. Och på scen 1 så känner jag redan nu att det är en härlig julstämning. Vi ska nämligen spela Carl Bertil Jonssons julafton. Och det är en helaftonspel. Men vi tar och lyssnar lite. Den där lilla slingan tror jag att några av er kände igen. Den är ju från sagan om Carl Bertil Jonssons julafton, som har premiär här den 24 oktober. Jag ska spela Carl Bertil, och tillsammans med mig är vi en stor ensemble som kommer att bjuda på en massa härlig och stämningsfull musik, helt i berättelsens anda. Välkomna! Nu ska vi fortsätta till scen 2, och medan jag går dit så ska ni få se på lite kostymskisser. Det är nämligen så att kostymavdelningen har jobbat med de här kostymerna redan i våras. Det är 1800-tal och det är Ibsen, och vi ska ha ett Ibsen-kalas med Hedda Gabler och ett dockhem som kommer att spelas här inne på 2:an. Nu förstår jag att ni undrar, ska ni bara släppa in jättemånga människor? Nej. Vi är noga med Folkhälsomyndigheternas regler. Därför kommer vi ha 3 pass denna kulturnatt. Så att det är 50 personer som kommer in på pass 1. Och när de är klara kommer pass 2 och så sen kommer pass 3. Och för att kunna komma överhuvudtaget och få plats här inne, då måste man anmäla sig. Och det gör man på Norrbottens teaterns hemsida via en simple sign up. Hjärtligt välkomna! Och jag hoppas att ni håller er friska.